Nu ska vi prata om preteritum, om hur du använder preteritum, när du använder preteritum och hur du gör med verben, hur du ändrar verbet så att det blir preteritum. Preteritum använder du när du ska prata om någonting som hände till exempel igår eller förra veckan eller på 1800-talet. När du pratar om någonting som hände i gammal tid, dåtid, tid som är slut. Några exempel, till exempel igår tittade jag på TV. Jag spelade tennis förra veckan. Eller på 1800-talet levde min farmors mamma. Preteritum använder man när det är bestämd passerad tid och det är avslutad handling. Några exempel på ord som du ofta använder tillsammans med preteritum kan vara till exempel då, eller igår, förra veckan, förra året, förra månaden, för 10 minuter sedan, för 3 dagar sedan, i morse, i fredags, i somras, i julas, nyss, eller för en stund sedan, häromdagen, eller på till exempel 1900-talet. Om du använder de här orden så ska du använda preteritum, efter eller före. Till exempel, förra året bodde jag i Paris. För 10 minuter sedan pratade jag med honom. Nu ska vi titta på hur vi gör preteritum. Om vi börjar med AR-verben, grupp 1, den som är den stora gruppen av verb, väldigt, väldigt många verb hör ju till AR-verb. Lägg till DE till verbet så får du preteritum. Här kommer några exempel. Om man till exempel har prata imperativ så lägger man till DE så får man preteritum. Igår pratade jag i telefonen. Titta, tittade. Jag tittade på TV för 3 dagar sedan. Handla, handlade. Diska, diskade. Tvätta, tvättade. Så lägg till DE så blir det preteritum. Om vi tittar på ER-verben som också är en stor grupp. Vi delar ju in ER-verben i två grupper. Grupp 2A och grupp 2B. Och de som är med i grupp 2A, de får också DE, precis som AR-verben. Medan grupp 2B får TE som ändelse i preteritum. Jag ska visa exempel. Vi börjar med 2A. Till exempel stäng. Stängde. Ring. Ringde. Beställ. Beställde. Eller hör. Hörde. Om vi tittar på grupp 2B, det är alltså de verb som slutar på P, T, K eller S i imperativ. Också C och F, men det är inte så många, så det är bättre att komma ihåg P, T, K och S. Slutar de på P, T, K eller S i imperativ så får verbet TE i preteritum som lek. Och i preteritum lekte. Igår lekte hundarna utomhus. Köpte. Jag köpte en ny jacka förra veckan. Läste. Och stekte.
Vi går vidare till kortverben. De korta, små, små verben, de får dubbel D och E i ändelse i preteritum. Det kommer några exempel. Till exempel bo blir bodde. Sy blir sydde. Och må mådde. Jag mådde inte så bra igår. Till exempel. Jag mår bra idag. Jag mår inte så bra. Jag mådde inte så bra igår. Sen finns det ju den här gruppen med oregelbundna verb. Alltså verb som du måste träna, öva och lära dig hur de ska vara. Hur de ändras. Det finns några verb som vi kallar starka verb som har några få regler. De ändrar vokal till exempel i olika imperativ, preteritum och sen pinum. Du kan träna mer på det själv. Jag tänkte bara visa kort här om spring, springer, sprang, skriv, skriver, skrev. Och sen har vi de som är helt oregelbundna, som inte har några regler. Bara träna. Till exempel gör, gjorde, är och var, får och fick, kommer och kom. Då måste man träna och träna och träna. Och till sist så finns det en verbtabell här där du ser preteritum, pratade, ringde, läste, bodde, var och hade. Lycka till nu när du tränar på preteritum.